Operation Tropic Thunder. Vi börjar som sig bör med del 1 och dagens uppdrag heter Clear Skies. Och det är helt enkelt ett sätt för då den libertarianska regimen att säga hej hej till den sambolivarianska. Nu har vi ett flygvapen också. Så att nu kan de inte komma och flyga som de vill längre. Och vi tänkte vi skulle visa vad skåpet ska stå genom att under en timmes tid ungefär skjuta ner så mycket av deras Sambolivars flygvapen som möjligt. Och för det så får vi då per person 100 krediter efter utfört uppdrag och 20 000 krediter som bonus för varje nedskjutet flygplan. Vi har 4 flights. Vi har 2 Mirage flights för jakt. Vi har en MiG-21 flight också för jakt. Sen har vi A4. Jag vet inte, hur många är det som flyger A4 idag? Ja, det är jag i alla fall. Ja, vi hörde att Vision gärna flög A4 också om han fick. Så att då är ni i alla fall 2. Ja, jag kan ta det också om det bara blir 2. Så då. Ja, jag tror att det blir bra. Ni, eftersom A4 inte är ett sådär fantastiskt jaktflygplan som Miragen och MiG-21 är, så har ni också en sekundär roll. Det är nämligen att flyga attackflyg, attackera flygfältet på San Enrico och se om ni kan slå ut så mycket av deras attackflyg på marken där. Och ni får gärna angripa andra mål på den ön om ni ser, men så ni inte militära mål då, typ luftvärn och sånt där om ni skulle råka på det, men sätter ni några hål i startbanan där och förstör flygplanen som står på marken så är det bra. Vem fler än Vision är med i Ginger Spice som har 4 flighten? Sponge, okej, bra. Jag ska bara anteckna. Ja, jag har ett litet Excel-dokument här som vi fyller i innan vi startar. Okay. Så alla ser vem som är vad. Och tillfälliga spelregler är att så här i början, så ju mer vi kan rensa, desto mindre kommer lufthotet vara i kampanjen framgent. Men det gäller att inte bli nedskjuten vare sig av SAMs eller av fientligt flyg, för då får de tillbaks ett flyg. Men har ni skjutit ner ett flyg så får ni naturligtvis bonus för det, även om ni eller någon annan blir nedskjuten, så att flygplanet kommer tillbaks till nästa uppdrag så att säga. Det är det den här lilla rosa rutan säger. Och fientliga styrkor på San Enrico står det en division L-39. De har Rapier SAMs och de har luftvärnskanoner av varierande kaliber. Valverde, som är den ön längst till söder, där har de en division MiG-21 och 2 divisioner MiG-19. De har också en SA-11 och Rapier och luftvärnskanoner. I övrigt så finns det en fregatteskader med 2 stycken fregatter som är ute och seglar lite här och var. De har luftvärnskanoner så att de vill nog inte flyga alldeles för nära. Fienden har patrullzoner som sträcker sig över hela ögruppen så de kan dyka upp lite här och var. Men dessutom har de QRA-flyg då ifall man kommer nära endera av San Bolivaros öar, så har de sån flyg som startar för att skjuta ner er helt enkelt. Eller jaga bort er. Vilket kan vara bra att veta om man då vill kanske provocera dem lite och få upp dem i luften. Och när det gäller luftvärnet då, så är väl egentligen SA-11 det största hotet. De andra är bara hot, egentligen bara hot om man kommer väldigt nära öarna. Själv har vi naturligtvis luftvärn på våra flygbaser i form av NASAMS och Vulcan.
Sen har vi då förhoppningsvis Mother som stridsledning. Och om inte annat så har vi en reserv, har vi Overlord på 251 i reserv. Vi har bägge flygplatserna ska vara tillgängliga för omladdning. Och det ska vara ganska okej väder. Det förekommer moln och så, men det är inget att skriva hem till mamma om. Så här ser ögruppen ut. Så vi har Valverde och San Enrico i söder som utgör San Bolivaro, som är vår motståndare. Så har vi Libertad med Isla de la Libertad och Ninito som de två stora bebodda öarna, som är vår arbetsgivare. Den blå pricken i mitten visar ungefär gränsen mellan länderna. Och så har vi den lilla ön Ambigua. Det kan vara bra att veta för de som vill ha koll på var Bullseye är, att Bullseye, vår Bullseye är på Ambigua. Vi har idag 4 flights vi kan flyga i, som sagt var, och det är då Scary, Sporty, Porsche och Ginger. Och alla de här sidorna här, de kommer att finnas i ert knäblock som ni kan ta fram om ni vill veta vilka frekvenser som gäller och så vidare. Sporty flight, hör ni mig på 253? Sporty 2, hör dig. Hör du mig i Sporty 1? Jag hör dig. Vi drar iväg efter A3-erna om du, eller A4-erna om du känner dig redo för det. Ja, jag är klar. Mother, Sporty 1 och 2, taxa mot banan. Check. Shooter laddad 4 IR. Den som blir först nedskjuten betalar double taps bar nota för kvällen. Så bra betalt får vi inte. Ginger flag tar bana 7. Vad fan finns blinkersen på den här franska skrothögen? Scary flight, taxa över banan. Vi kommer taxa till slutet av banan och ställa oss där inför start. Jag tror att A4-erna är lite väl optimistiska med sitt startavstånd på bana 7 där, så det är nog bättre om vi tar den lite längre banan. Vad ska vi se, ska vara ni nu då? Ginger Spice from Mother. Shoot. Vektor 209 grader. 68 nautiska mil, ni ska styra söderut mot ön San Enrico. 209 är uppfattat, tack. Sporty står uppställda bana 7. Vi förbereder rotstart. Tuta och kör. Skyflight har bana 07 right. Sporty flight airborne. Nu har jag dirigerat in den första airfixgrupp på den första. Kör kvitterar mål 1, 5, 6.
Hålet finns på 24 000 fot. Kvitteras 1, 5, 6, 24 000 fot. 5, 6, 3, 2, 2.1, 1, 2. Har en bad guy rakt framför dig? Ja, jag har missat. Närmar sig snabbt. Han försvann från min rad. Ja, Ted Travis, splash en. Ja, bra. Fråga MiG-21, är ni engagerade med annan MiG-21? Ghost, ja. Bryt, ni är i min eldvinkel. Bryter om. Jag ligger på honom och helt plötsligt hade jag två MiG-21 framför mig, så det blev lite hektiskt där. Det är väldigt många som är på ett ställe här nu, så ni får passa på så att ni inte blir blue on blue. Kvittera. Porsche Spice. Någon splashade bogen i alla fall, oklart vem. Porsche Spice from mother. Du har en bad guy rakt för över nedmörd. Vi är inget popband så du behöver inte säga spice efteråt. Jo, för det är så roligt. Är det någon av grupperna som är drivna? Robot! Kan ta sig an de inkommande flygplanen söderöver. Ginger Flight är redo för jakt. Okej. Nu vänder han från dig, så nu är 241 grader, 480, ska ni åka från bara. Box 2. Tror eventuellt han har fått syn på Airfix. Ginger 1, final, Libertad. Shooter Splash, L79 är min position. Identifierat som Mirage F1. Ja, det är både Haggis och Shooter i området. Var läge på MiG-19? MiG-19 ligger efter en F1. MiG-19 ligger efter en F1. Ja, det är nedmerged allihopa där. Det är två stycken bad guys. Det är Skater och det är Airfix och det är Shooter. Pass på. Han skjuter med kanoner. Jag träffar. Fox 2. Men vad fan då? Det hade klar låsning på MiG-19 alltså. Varför saknar jag vingar nu, Kjulte? Nio nautiska bort. Men han är cold. Men det kommer en som åker mot dig. Som ligger 240 grader, 13 nautiska, som styr mot dig. Slash the farmer, mitt på slå. 5000 fot. Agge ska in för landning till igen. Nej. Jo. Så länge vi inte har 450-varningen så bör det väl vara okej.
the shooter. Circuit radio 6255. Det är du för oss. Okej, då frågar jag igen. Hur många är det? Vad kan jag säga? Det är...